Godmorgon internet, en sak idag, 22 mars 2019, kan vi skriva som dagen före dagen före dagen. På måndag eller tisdag så kommer EU-parlamentet att rösta om det nya copyright-direktivet som bland annat innehåller artikel 11 som är dåligt och artikel 13 som är, är farligt och skadligt. Och det här är en jättekonstig situation för att alla som vet någonting om någonting som har med internet att göra står på barrikaderna och säger att det här är skit illa. Till exempel fast att det finns ett undantag för, för Wikipedia så, så var det fyra Wikipedia-sajter som tog sitt ansvar igår och släckte ner sajterna helt. De bara satte lapp på luckan och sa att eh, det här behöver vi uppmärksamma och protestera mot och det var deras sätt. Och det här är det är inte unheard of, det har hänt förr men det är väldigt sällsynt att Wikipedia stänger ner på det viset och bara så blacken out. Och det, det, det säger ju någonting om att även om de liksom är undantagna själv ifrån det här så tycker de att det är, att det är så skadligt att man behöver ta det här steget. Och jag håller med, vi borde göra mer. Ähm. Nu börjar det väl bli lite grann så dags att kissa till kväll kanske, men ni har en chans imorgon. Det är att gå ut och demonstrera. Stockholm och Göteborg är det stora demonstrationer. Sök på Save Your Internet så hittar ni, hittar ni information om dem där. Um, man, man kan ta Emanuel Karlsteins material igen, sök på Emanuel Karlstein och hitta, hitta hans sajt. hittar ni eh, texter, klargörande texter runt det här, intervjuer, material som är i Creative Commons-licensierat så att ni kan plocka det och återanvända det gör egna videos som bygger på det här, gör egna texter som bygger på det här. Skicka till lokaltidningen. Sannolikheten att det ska komma in är nog inte så stor förstås eftersom lokaltidningarna är medlemmar i TU, tidningsutgivarna, som är en av organisationerna som tycker att, att det här är jättebra förslag ifrån, ifrån EU. Eh, så kan vi ju, kan vi ju testa deras, deras oberoende där och deras vilja att, eh, att verkligen ta debatten. Och på tal om ta debatten, jag sa ju, nämnde ju att det, fanns, det finns videos hos Emanuel eh, Karlsten också, bland annat med eh, en representant Jag tror det var Jan Fager som han intervjuade. Och otroligt sorgligt att se faktiskt hur lite den här Teo-representanten faktiskt vet om, om förslagets innebörd och, och hur verkligheten ser ut idag. Han sitter till exempel och pratar om, om Google News av idag, som om det så ut som, som Omni. Men det gör det ju inte. Google News idag här hemma, det är ju i stort sett en, en länksamling bara ju. Det är ju det är en trafikmaskin för sajterna. Och det, det som stör mig mest i hela den här debatten, det är hur, hur försidan, alltså de stora medieföretagen, till exempel tidningsutgivarna, deras organisationer, hur, hur de kommer undan med att att inte använda de tekniska möjligheter som finns idag. Det finns en fil som heter robots.txt som, som Google letar efter på roten på varje webbserver. Så innan de börjar indexera sidor och, och plocka hem länkar och sånt därifrån, så tittar de i den filen och ser, får vi att indexera och publicera den här sajten? Och om den filen säger att nej det får du inte, så kommer inte Google att använda det materialet. Så om man nu tycker att Google är en dålig idé och man tycker att liksom det, här, det här ekosystemet som har uppstått med transaktioner där tidningarna tjänar pengar på sitt och Google tjänar pengar på sitt och så. Om man nu tycker att den balansen är fel och att det systemet är trasigt, ja men blockera Google då. Alltså ni, ni kan göra det. Samma sak är det med de här OG-taggarna som avgör vad som ska synas i en snippet. Alltså när du plockar in en länk och publicerar den på Facebook till exempel. Så blir det ju ofta liksom en, en, en snygg rubrik och lite text och en, en bild och sådär. Och det styrs också av sajten. Open graph taggar pratar man om som, som definierar vad det är som ska synas. Använd det då! Alltså vi behöver inte en EU-lagstiftning för detta utan det enda som jag blev faktiskt lite förtvivlad över hur dumheten får lov att regera här. Och jag vet att vi, ska vara, att vi ska vara civil och att vi ska vara schyssta och att vi ska vara ordentliga i diskussionen. Men det här är faktiskt en, det här är en bajsmacka som, som medieföretagen har lyckats lobba in i, i EU. Det handlar bara om pengar. Anyway, vi är inte upp. Um, Ute och protestera imorgon, häng på nätet, skriv till lokaltidningarna um, så får vi se vad som händer den 22 och 23. Det kanske händer någonting mer positivt runt en sak idag i helgen. Jag får se, vi får inte lov att vara så deppiga. Jag måste hitta något positivt. Jag återkommer, annars ses vi på måndag.